Den här veckans vlogg kommer att handla om hur min vecka är egentligen. Men innan jag börjar med det så vill jag bara säga till er att om ni är mellan 5 och 15 år och gillar antingen parkour eller dans och vill ha mer av det i ert liv eller känner att ni vill börja på något liknande, så kan ni gå in på www.hoodpk.com. Alltså www.hoodpk.com. Jag kommer att skriva där nere också. Och kolla upp kurser som vi har. Det som vi gör är att vi tränar parkour, freerunning. Så vi tränar massa sätt att ta sig över hinder. Går in på volter och hur man gör dem och hur man kan göra dem snabbare eller högre eller landa dem tystare. Vi har även besökt Freemover-hallen i Norrköping. Jättefin hall med en parkour-del och lite studsmattor och alla massa roliga grejer i alla fall. Och sen så har vi också besökt Jump i Linköping som är en trampolinpark och den är också superkul, massa studsiga grejer. Och ja, det är där jag tänkte säga till er att nästa termin så kommer vi säkert göra samma sak också. Så återigen, om ni är 5 eller om ni är mellan 5 och 15 år eller om ni känner några som är intresserade av rörelsevärlden som har med parkour eller dans att göra, så tipsa gärna till dem. www.hoodpk.com. En helt vanlig vecka då. Det börjar med att jag vaknar upp hyfsat på måndagar runt klockan 7 kanske, tror jag. Äter lite frukost, förbereder massa frukost, cyklar iväg och lämnar över nyckel till Melissa. Sen passar jag på att gymma. Era. Oj! Jag råkar dra sönder den. Se här. Jaha, så har kommit till fasen. Jag visste inte vem. Jag tänkte, tänk om Melvin har gjort det. Jag tog sönder den. Nej, det är jag som har gjort det. Kameramannen! Skitsamma, det där var skittungt i alla fall. Det var han som gör det lätt. Kan jag tänka er att han är typ 10 år yngre än mig? Ah, typ.
Sådär, en hel vecka av massor med träning och rörelse slut. Självklart så innebär det inte att det är det enda grupper som jag har, som ni ser i den här videon, och det är det enda träningspass som jag gör. Men jag ville filma en liten del av det. För jag kan inte filma allting i och med att jag jobbar i en skola, och jag kan inte filma den världen. Men min egen träningsvärld och allt annat kan jag filma. Ni ser de här, just det, ni ser de här t-shirt. De är supersnygga. De är Hoods nya Infinity t-shirt, eller Infinity Collection. Och om ni vill köpa den så är det bara att gå in på www.hoodpk.com. Jag skriver där nere också i beskrivningen så att ni kan klicka och gå vidare. Det finns också kepsar och kommer snart finnas shorts med också för både vuxna och barn. Nästa vecka, då är det Nike-gymnasternas julshow, och då kommer parkour vara en del av det. Och jag och några av mina elever tillsammans med några ledare har gjort en liten grej som ni kommer att se i slutet av nästa vecka när jag lägger upp det på min video. Men annars så är det en helt okej, okej, normal vecka. Fortfarande en massa träning. Fortfarande några grupper. Lite uppvisningar. Och ja, något mer säkert. Nu lyssnar jag på Ed Sheeran. We found love right where we are. Vi ses snart igen. Tack så mycket. Shit. Där var ju den, men den var ingen bra. Jag ville få till H-E-J, liksom så. Hej, ordentligt hej. Nej, det ska vara lite ditåt. Närmare för varje. Det är så jobbigt. Det är så jobbigt.